Välkomna ner till dagens video. Jag har så fucking mycket i skolan, det är sjukt. Igår hade jag natur, eller idag hade jag naturprov och igår föregår pluggade till naturen. Jag tror det gick okej, inte bästa. Mitt mål är att få se i natur, för jag fick se på förra provet. Men jag ser inte hur det kommer gå. Och nu pluggar jag matte. Och kolla, jag fick en penna och jag var så på Kista mässan fick man så picka på ett amerikanskt gymnasium, universitet. Men jag kommer inte kunna gå där för att kosta 50 000 dollar och grejer. Det kostar ett år eller någonting. Men det här, Rider University, fick en penna av dem. Men jag pluggar matte nu, jag har prov imorgon. Och jag pluggar dagen innan, det är första gången jag pluggar det. Så helt fakt. Men imorgon är provet utan min räknare. Så jag pluggar bara utan miniräknaruppgifterna och sen på fredag är det prov med miniräknare och jag har samlingslämning på fredag plus psykologiprov nästa vecka. Ja, så det är bara en jävla massa plugg. Jag tänker på min hoodie, jag blir lite mer bekväm. Sen, nu ska jag bara plugga helt enkelt. Nu är jag i Europa så det går inte, jag kan inte lära mig det här. Det här är omöjligt, jag kommer söka upp nu på YouTube how to cheat on math the best way. Så det är det jag kan göra nu. Det är inte värt för mig att plugga allt det här sista dagen. Jag har ett annat prov på fredag, matteprov. Det ska jag plugga inför. Det här går inte att plugga inför, ni får inte fattar. På en dag. Jag är alldeles för trött. Jag har haft prov. Jag har haft allt möjligt. Fucking skolan. Jag hatar den. Så nu ska jag bara kolla efter sätt att fuska. Och släcka vattnet. Jag hade precis, eller precis på morgonen nu, 8.00. Hade jag första delen av mitt matteprov. Jag har fixat en sån här på Kista mässan så jag kan lägga upp telefonen. Så jag kan titta. Oj, shit, sa det mitt fel. Men i alla fall. Jag hade förstått matteprovet. Jag kunde inte en enda fråga utom min gode vän William. Jag skrev av varenda ord han hade. Varenda ord han hade. Fast jag gjorde fel på en fråga med mening. Och så svarade jag på två frågor för han kunde inte dem heller. Men resten jag skrev av varenda fråga. Förstår du? Så. Och jag känner lite ris i magen också. Det är det. Aj. Jag måste rensa kaggen alltså. Men jag har åkt med mamma lite. Så jag slutade så jättetidigt. Alltså halvdag igen. Något liknande. Men jag spelade Warzone. Relax. Förstår du vad jag menar? Jag ska visa dig en grej också. Kolla den här västen. För typ 2 år sedan. Då fick jag min morbror. Han har växt ur kläder, han, suger, alltså han gav mig bokstavligen en hel garderob med kläder. Förstår ni vad jag menar? Och jag fick den här västen då, jag hittade den precis i garderoben. Men, ni ser det här vita pudret, vad fan det heter. Fan, ser det konstigt ut? Vi ser att jag stänger den här nu, okej? Okay? Jag stänger den nu så här. Jag vet, alltså jag ska ju ha en tröja under. Alltså så här långärmad eller någonting. Okej, okay, bam. Den här, alltså ser västen konstigt ut? Hur som helst, så här på baksidan. Alltså, ser den konstigt ut eller inte? Jag undrar det verkligen. För, alltså, jag det är inte det. Det här vita, det jag menar. Så är det konstigt liksom? Jag kan inte så här, jag kanske stänga in mig själv nästan. Ser den konstigt ut? Det är typ det jag undrar. Vet du vad? Fuck it, jag ska ändå på mig den. När det går på sig den. Hörrni, ni måste kolla mina videos. Vad är det här? Så jävla tjockisar. Kolla mina videos. En visning på min förra video. Ni hörde min mage. En visning på min förra video. Vad är det för jävla äls ni är alltså? Men jag gick dit idag och fick mitt mail på mitt jobb. Jag fick jobb som sagt. Jag fick jobbet. Men jag ska få ett mail. Och jag fick jag har inte fått något tills än. Jag ska göra på lördag till onsdag idag. Så jag kan det. Jag bara aschi. Jag bara, bror, jag hade fått ett mejl. Han bara, bror, du vet det måste gå igenom först. Så jag menar, han bara, du måste gå igenom till de andra bigheadsen. Och sen ska jag anställa dig. Då får du mejl sen med, yeah, you know, så sa han. Så jag väntar bara på det här mejlet. Men nu, jag tror jag måste bajsa så får min mage kaos. Om du har något som skriker så är det min pappa som pratar i telefon med sin kompis. Han är ju gud, det kan inte hetsa i telefonsnacket. Jag förstår honom. Det blir så när jag snackar med mina kompisar också. Men... Jag har gymmat. Jag är hemma. Jag ska chilla lite nu, typ.
halv sju och ska plugga matte. Som så jag sa innan, så är det dåligt det gick på provet. För jag fuskade ju bara. Men nästa prov är på fredag, så matteprov det är två miniräknare. Då ska jag bara liksom bara relaxa, ni vet. Och ja... K-Glock har droppat ett nytt album, så jag lyssnar på den. Banger. Men... jag bara chillar och kollar film och kollar. Någon andra världskriget film när Norge var ockuperat av Tyskland. Men... mycket män på mig idag, så jag hör män. Bara relaxing, chill billing, hippie tricky. I fuck you with no Robbie, Bicky, with my glizzy. Dicky.